Varmt välkomna allesammans till UN Talks och välkomna tillbaka till Sverige världenscenen i Almedalen och ett samtal mellan kopplingen om fred, klimat, säkerhet utifrån FN:s nya vision Our Common Agenda. Det är fantastiskt att vara tillbaka här och jag tror att alla vi har längtat efter det här tillfället. Poeten Sara Nazari inledde Almedalen här på den här scenen med sina dikter och en avslutades med strofen "Kämpar vi för världen eller kämpar vi för oss själva?" Det är en bärande tanke, för egenansvaret speglar det här ansvaret som vi faktiskt alla bär och för de frågor som vi har framför oss. Vi har ett samtal idag där vi kommer att involvera då Ulrika Modéer, assisterande generalsekreterare på FN:s utvecklingsprogram, UNDP. Karin Jämtin, generaldirektör på SIDA. Och Elias Fjellander, vice ordförande, landsrådet för Sveriges ungdomsorganisationer. Så varmt välkomna till er. Jag kommer alldeles strax kasta över mig med er med en serie med frågor. Men innan dess, helt kort, för Our Common Agenda är inte helt klart vad det är för alla. Men om vi börjar med att titta på vår samtid så kan man titta på bara på det multilaterala perspektivet, så kan man nästan sammanfatta det i tre stycken ledord. Klimat, covid och konflikter. Och konflikterna är både militära men även politiska idag på ett växande plan. Men klimatet är vår tids ödesfråga och det är ofta som vi faktiskt tappar fokus på det. Men de senaste åren har präglats av covid och effekten av det här är extremt långtgående på landnivå. Även konflikterna med Rysslands angrepp på Ukraina den 24 februari förändrades scenen. Men vi får inte glömma att redan innan dess så fanns det extremt komplexa humanitära katastrofer med pågående enorma humanitära behov i konflikterna i Jemen, Etiopien, Syrien, Sudan. Listan kan göras betydligt längre. Myanmar, Syrien har jag sagt, Somalia. Det finns humanitära behov som är enorma. Över 300 miljoner människor behöver stöd. Ungefär 40 miljarder dollar krävs på årsbasis. Men det räcker inte med humanitära insatser. Humanitära insatser är inte konstruerade för att bidra till att hantera de utmaningar som vi står för globalt. Och det spelar ingen roll om det är låg-, mellan- eller höginkomstländer. För 7 år sedan när vi samlades här och när de här var nya så var tonen en helt annat. Vi hade en ny global världsordning kan man nästan säga. Med de nya globala målen, vi hade Parisavtalet. Och nu halvvägs in till Agenda 2030s antagande, förmodande genomförande med de målen vi hade så är bilden helt annorlunda. Vi vet att vi har en enormt lång väg att gå. Det är inte omöjligt. Vi vet också att världens resurser är starkare än vad någonsin har varit. Vi har mer utbildade personer i hela världen. Vi har en ungdomsrörelse som har en enorm förmåga. Så det här är görligt, men det måste ske en enorm samordning till det här. Vi vet också att klimatkrisen pågår i helt oförändrad takt. Och vi vet att de här konflikterna som nu rullas upp får konsekvenser långt utanför sina geografiska områden. Den humanitära katastrofen, krisen i Ukraina kan man inte underskatta. Men inte heller de konsekvenser det har på livsmedelspriser och på oljepriser som har en extrem inverkan i många låginkomstländer. Så FN:s generalsekreterare lanserade förra året Our Common Agenda, vår gemensamma agenda. Och den är resultatet av en lång konsultationsprocess i samband med att FN firade 75-årsjubileum. Och man kan kanske ställa sig frågan, behövs det en agenda för agendan? Men om vi tittar på genomförandet som jag just var inne på, de nya utmaningarna, så är svaret antagligen ja. Och agendan är komplex. Den identifierar 3 stycken toppmöten. En i år om utbildning. Sen har vi framtidens toppmöte 2023, Summit of the Future. Och ett socialt världstoppmöte som är satt för 2025. Inför detta så finns det man har fokuserat på en tematik för att behandla nya frågor. Men man har också bestämt sig för att fokusera på det multilaterala systemets roll och funktioner. Man vill ha ett mer nätverkande multilateralt system. Ett mer inklusivt multilateralt system.
Och man vill också ha en multilateralism som är effektiv. För det som i slutändan betyder någonting är, som vi alla vet, resultaten. Och vi behöver en multilateralt system som är mer lämpat att hantera väpnade konflikter, men framförallt klimatanpassning och hantera de här. Och vi behöver ett system som både följs och finansieras. Så nu ska vi få höra på olika perspektiv på det här. Och vi har, som jag har varit inne på då, redan presenterat Ulrika från UNDP, assisterande generalsekreterare. Vi har också Elias som kanske har kommit med ett annat perspektiv. Och Karin som kan ge det svenska perspektivet mycket här. Men Elias, det är lätt att ställa de här frågorna. Men innan jag börjar så undrar jag, vi jobbar ju mer och mer med inkludering av just ungdomar. Vilken är den frågan som du faktiskt förväntar att jag ska ställa under den här debatten? Så att jag inte missar den, för att jag är tillhör trots allt inte din generation. Nej, det tror jag att vi kan konstatera att vi inte tillhör samma generation. Nej, men jag tänker väl att vi bör fråga oss varför och hur vi inkluderar unga i de beslutsfattande processerna som rör till exempel klimatet och det internationella utvecklingssamarbetet. Inte bara på en foto-op-nivå utan också hur vi på riktigt stärker ungas demokratiska makt i de beslutsfattande processerna som berör oss. För det vi vet är ju att majoriteten av de som nås av de som bor i de länderna som nås av våra internationella utvecklingssamarbeten är ju barn och unga. Så det är både barn och unga här i Sverige som berörs, men det är också barn och unga i de länder som mottar det internationella utvecklingssamarbete som vi genomför här från Sveriges sida. Tack, och jag lovar att jag kommer återkomma just i den inklusiva delen, och det är också, som jag sa, en del av Our Common Agenda. Men sen finns det en verklighet här utanför. Ulrika, du kommer direkt från möten både i New York där du arbetar, men även i Genève nyligen. Läget är inte det det var för bara månader sedan. Kan du bara ge oss en ögonblicksbild på hur det internationella debattklimatet egentligen ser ut mellan FNs medlemsstater? Mm. Jag tror att ni alla hade tillfälle att följa omröstningen i generalförsamlingen. Låsningen i säkerhetsrådet känner ni ju väl till och har sett hur Ryssland agerar där som permanent medlem. Men däremot i generalförsamlingen så fanns det ju ett starkt stöd för Ukraina och en förståelse för att detta, precis som du säger, ritar om världsordningen så som vi känner den och att det är ett flagrant brott mot den internationella rätt som utgör grunden för FN-stadgan. Samtidigt, och du nämnde ju det här i din inledning, så talar vi om länder som redan är otroligt hårt drabbade av den ojämlikhet som har följt på grund av den bristande hanteringen av hur vi ska nå ut med vaccin till alla på ett jämlikt sätt under covid. Länder som i princip inte har något finansiellt utrymme kvar, som inte kan göra ens en liten andel av de satsningar som till exempel europeiska länder som Sverige har gjort för att upprätthålla ekonomin. Länder som är skuldsatta och inte längre kan göra återbetalningar, vilket gör att de inte heller kan låna på den internationella marknaden. Och sen som du sa, Henrik, nu konsekvenserna då av kriget i Ukraina som lägger ytterligare sten på börda. Så att även om den absoluta majoriteten av medlemsstater i generalförsamlingen ser det här flagranta brottet, så vill de ju också att Västeuropa, USA, den rika delen av världen ska se hur utsatta de är i det här läget och deras befolkningar. Och här tror jag att perspektivet ibland har smalnat lite grann för Europa och att man då har ett sådant fokus på den här allvarliga situationen att man glömmer att se hur det här påverkar resten av världen. Och i den mån man talar om det så talar man just om det i termer av humanitärt bistånd, att vi behöver satsa på matutdelning. Men den grundläggande utmaningen här är ju att de här ländernas ekonomier fungerar inte. De är på väg att krascha och vi kan också få statskollapser, inte bara i låginkomstländer utan också i medelinkomstekonomier som är på väg att falla ner i djup fattigdom och extrem utsatthet. Så att det som jag såg och som vi diskuterade både i New York och i Genève de senaste veckorna, det är ju förmågan att samlas och titta på konsekvenserna för alla medlemsstater och hur vi gemensamt kan hantera den här utmaningen som vi står inför och som ju handlar om så mycket mer förstås än det här kriget, utan det är frågor som adderats till varandra. Så att det tycker jag är väldigt bekymmersamt att se, därför att förmågan till diplomati, den handlar ju väldigt mycket om att kunna läsa den andra, att förstå. Och det är ju det som är så fantastiskt med FN, att man ska kunna mötas och se på situationen utifrån varandras olika perspektiv. Men här talar man nu ofta förbi varandra och det gör ju att vi ytterligare skapar klyftor mellan
de regioner som är mest utsatta, både Latinamerika, Afrika och Asien och Västeuropa och USA, på ett sätt som jag faktiskt inte har sett tidigare, men som är väldigt tydligt i rummet när man förhandlar. Och det här säger man också i Genève, och man säger det också i Bryssel, att klyftorna växer mellan den västeuropeiska gruppen i USA och de utvecklingsekonomier som finns i Latinamerika, Afrika och Asien. Växande klyftor. Det finns även stora krav på att man ska reformera, man ska göra om, man ska göra mer. Sverige har ju alltid haft en enormt stor roll i de multilaterala sammanhangen och har varit en traditionellt stor biståndsgivare. Hur bidrar vi, bara inledningsvis kort, Karin, med svenska medel till det här internationella systemet, och så vi bara får den korta inramningen? På flera, jag tänker ändå säga två olika saker som vi bidrar med. Men jag tänkte börja med att faktiskt säga något optimistiskt som vi måste komma ihåg. Och det är att hade vi inte haft Agenda 2030, då hade vi varit mycket värre ute. För nu har vi ändå en av alla länder i världen gemensamt antagen dagordning att trots allt sätta siktet mot när vi reformerar eller när vi finansierar eller jobbar med förändring. Naivt kanske, men det är värt att komma ihåg, tycker jag. Vad gör Sverige? Två saker. Dels finansierar. Vi är en jätteviktig finansiär av FN-systemet. Dels kärnstöd som regeringen beslutar om till väldigt många av FN-organen. Kanske du kommer ihåg hur många och lika, men väldigt många. Och det är ett icke-öronmärkt stöd som gör att man kan prioritera och jobba med det som FN-organet självt ser som viktigt utifrån styrelsebeslut. Det andra är att vi på Sida ofta i våra länder, i de 37 länder där vi finns, jobbar med FN-organisationer på landnivå som aktörer. Och då kan det vara att UNFPA, alltså jobbar med mödravårdsklinik, eller UNDP jobbar med ett governance-program för att bygga upp någonting. Eller ja, på olika sätt verkligen konkret. Så över ungefär runt hälften av det medel som vi använder på landnivå från Sidas sida går via, eller där är det FN-systemet som är våran partner helt enkelt. Och det är viktiga partners. Det vi också gör är att Sverige sitter i styrelser och påverkar på olika sätt. Allt från att man ska alltid ha mänskliga rättigheter och alla människors lika värde för ögonen, är human rights-based approach, jag vet inte, på olika sätt helt enkelt i verksamheten, till att vi aldrig kommer att acceptera korruption eller att styrfrågorna måste fungera också inom FN-systemet. Så att vi sitter och styr och tycker och är med och sätter dagordningarna i FN-systemet, och vi är viktiga och stora finansiärer. Tack, och det är en viktigt perspektiv att behålla. Det Sverige gör påverkar både andra givare och FN-systemet i sin helhet. Jag vill återkomma till dig, Ulrika. Du har jobbat egentligen i större delen av din karriär med kopplingen mellan just miljöfrågorna och väpnade konflikter. Så vad är det som är mest centralt, som du ser från ditt perspektiv, från FN-systemet, att vi förstår i den kopplingen och vad som behövs just nu? Mm. Återigen, du sa inledningsvis att klimatkrisen stannar inte upp trots att vi står inför andra och nya utmaningar, utan tvärtom så måste vi se hur klimatkrisen också kan påverka en väldigt konfliktfylld miljö där vi ser allt fler och allt mer utdragna kriser och konflikter. Och då ska man ändå komma ihåg att historiskt sett, och så är det fortsatt, så har både miljö- och klimatfrågorna i många samhällen, i länder, i regioner haft en samlande effekt. Man måste hantera vattentillförseln runt Nilen till exempel, och genom århundraden, om inte årtusenden, så har man hittat överenskommelser för att göra det. Men det vi ser idag förstås med den här accelererande effekten av klimatförändringarna, det är ju risken för att klimatförändringarna kommer att ha en stark inverkan på konfliktdynamik. Och man skulle säga att det är ju sällan klimatförändringar enskilt som bidrar till konflikter eller krig. Men däremot så blir det i allt högre grad en påverkande faktor. Och trycket på naturresurser har också under de senaste 60 åren, räknar man, bidragit liksom i ganska hög utsträckning till 40% av världens konflikter. Och det här vi kommer att se hur det ökar. Och det som man då har gjort inom FN, och där Sverige också har haft en aktiv roll, det är ju att se hur kan vi öka kunskapen om det här också i den säkerhetspolitiska delen av FN-systemet.
Och det här var lite känsligt. Man ville ha in frågan i säkerhetsrådet därför att kunskapshöjande insatser behövdes där också för att hela systemet skulle relatera till de här nya utmaningarna. Och Sverige var med och skapade en mekanism där man då knöt ihop Department of Political Affairs, alltså det politiska FN, med UNEP som är FNs miljöprogram baserat i Nairobi och sen UNDP som är väldigt mycket av motorn och maskineriet och görandet på landnivå. Och man började titta på ett flertal afrikanska länder runt Tchadsjön, Mali. Det är ofta den afrikanska kontinenten som lite får vara test för hur det här funkar. Och sen så har man då lyft fram de här studierna till säkerhetsrådet och haft inte mindre än det senaste året 3 stycken resolutioner knutna till de här studierna. Så sakta men säkert så börjar frågorna utifrån de här studierna som vi har gjort också få fäste liksom i de mer politiska diskussionerna där man tittar på klimat och säkerhet. Och det här är väldigt viktigt därför att som i fallet i många, tror jag även i svensk förvaltning, så jobbar man ju i stuprör. Så att UNDP har till exempel kommit ut ganska nyligen med en spännande studie där man tittar på klimatfinansiering som blir en ökad finansieringsform för klimat- och utvecklingsfrågor. Och sett att klimatfinansieringen som ges egentligen inte är konfliktkänsliga. Alltså man tittar inte på konfliktdynamik när man finansierar klimatinsatser, vare sig vi talar om utsläppsminskningar eller anpassningsfrågor. Och det där är ju jätteviktigt att man får rätt på, att man verkligen kan titta på också klimatfinansieringsfrågorna utifrån en konfliktdynamik. Så att det händer saker sakta men säkert, och trots då det här liksom väldigt svåra läget geopolitiskt, politiskt i FN, så pågår de här samtalen fortsatt. Och min uppfattning, även om det kommer bli väldigt svårt inför nästa sån här COP, Conference of the Parties, alltså klimatförhandlingarna i Sharm el-Sheikh här under hösten, så tror jag, för att komma tillbaka till det här, att historiskt sett så har också klimat- och miljöfrågorna kunnat ha en samlande effekt, att vi kan också bidra till att de fortsatt kan ha det. Tack. Och det är det 27:e COP-mötet i Egypten som kommer att hållas senare under året som vi refererar till vid Sharm el-Sheikh. Elias, när du hör vad-frågan, det finns mycket som vi faktiskt vet och känner till och så vidare. Men man har länge ignorerat det faktum att i stora delar av världen så är befolkningen i vissa av de här länderna kan ungefär mellan 60-80% vara under 18 år. Vi pratar om enorma behov för en ny generation som måste kunna delta och representeras för att se till att få rätt prioriteringar i de här frågorna. När du hör lite grann den här inramningen av frågorna, vad är dina tankar och reaktioner då? Min instinktiva reaktion är väl något om hur vi får in unga i de här stora processerna, vare sig det gäller enskilda landkontor i FN-organ eller om det gäller Sveriges liksom stora bistånd, och hur man på olika sätt involverar ungdomsorganisationer, ungdomsrörelsen i det. Vi har en otroligt stark ungdomsrörelse i Sverige idag där LSU som Sveriges landsråd samlar typ 650 000 medlemmar. Hur får vi in perspektivet från det här över en halv miljon unga i Sverige i vad den svenska policyn för internationella utvecklingssamarbeten ser ut? Vad gör vi för att få till ungas perspektiv, ungas kunskap om det här? Bara här en veckan så gick ju Stockholm plus 50 av stapeln, och där så presenterade ju den globala ungdomsrörelsen ett policypapper. Många långa fina sidor, har inte alltid i huvudet, men det tänker jag också att sådana liksom konkreta förslag som unga tar fram ofta läggs i en byrålåda någonstans. Och att det är sorgligt att se. För att vi unga tror jag sitter på väldigt mycket kunskap både om vår egen levnadssituation. Vi är ju en framtid, men samtidigt får vi inte heller glömma att vi också är en samtid. Vi unga är här och nu, och det betyder också att vi måste kunna höras i de beslutsfattande processerna som sker idag. För vi är lika mycket invånare av den här planeten som vem som helst egentligen. Tack. Och ni kommer framförallt vara där och då när vi inte är det. Jag vill återkomma till vad du kallar görandet på landnivå, men innan dess bara lite mer kring tematiken. För SIDAs del som genomför Sveriges utvecklingsbistånd så innebär de här nya situationerna att snabbt ställa om mellan olika behov.
först kom covid. Det blev en enorm behov av omställning och vi var, hade viss förberedelse men inte speciellt mycket. Och vi står fortfarande för konsekvenserna av detta. Vi har ett krig nu som påverkar och långtgående på helt andra sätt. Det fanns en dramatisk beskrivning av det här i The Economist. Angry and hungry. Och det är en, två ord som kanske kommer prägla våran samtid framöver. Vad innebär det här för Sidas möjlighet att ställa om? Ofta får vi fokus på humanitära frågor, men vi kan också konstatera att det är inte där lösningen ligger. Det är inget fel på det humanitära biståndet, men det är andra delar som måste stärkas ytterligare. Absolut. Nej, men det humanitära biståndet är absolut nödvändigt. Det är absolut nödvändigt att det finns och det är absolut nödvändigt att man håller på de humanitära principerna. Ursäkta. Det vill säga att alla människor, oavsett om de bor i Nordkorea, Chad, Syrien eller var det nu är någonstans, drabbas av en katastrof, får rätt till mat eller hälsa eller vad det nu är för någonting. Det humanitära biståndets principer är absolut nödvändiga och då ska vi jobba vidare med. Men det är precis som du säger, Henrik. Man kommer inte komma åt de underliggande utmaningarna med hjälp av det humanitära biståndet. Utan då krävs det långsiktigt bistånd som bygger motståndskraftig, resilient jordbruk som faktiskt producerar mat så räcker. Det kan vara sjukvård som faktiskt är förebyggande och ett hälsosystem behövs det. Så att flickor eller kvinnor förhoppningsvis som blir gravida faktiskt har rätt att gå till mödravårdscentralen. Flickor inte blir gravida utan istället får gå till skolan och göra klart sin utbildning och så vidare och så vidare. Det krävs ett samhälle som fungerar och det är det långsiktiga biståndet handlar om. Det gör vi ju på olika sätt och då gäller det för vår del att framförallt vad gäller det långsiktiga biståndet när det händer chocker eller kriser eller hur man ska uttrycka det, att vi faktiskt kan ställa om så fort som det går. Vad gäller covid, när covid skedde, vi har börjat utvärdera, det har utvärderats i vissa länder, vi har börjat titta på det. Vi får feedback från våra partners att det gick väldigt bra att ställa om, att vi var väldigt flexibla, att vi var snabba och att vi kunde börja jobba på annat sätt. Detsamma gäller nu Ukraina där vi ställde om fort, där vi snabbt sa att 5% av budgeten kan man använda till säkerhetsrelaterade saker utan att fråga oss. Man måste berätta ett efterhand och det finns andra exempel på hur vi snabbt liksom anpassar oss till situationen. För att långsiktigt bistånd är någon slags vågspel, tänkte jag säga, var helt fel ord. En avvägning mellan att hålla långsiktigt hålla blicken på horisonten dit man är på väg, men samtidigt hela tiden anpassa efter de förändringar som sker beroende på kanske klimatkriser, vatten som försvinner, översvämningar eller krig, konflikter eller på annat sätt att repression ökar. Och där har vi hittills lyckats ganska väl faktiskt. Man kan alltid bli bättre på allt, men jag tycker att inom svenskt bistånd tycker jag att vi gemensamt ska känna oss stolta för det. Tack. Och jag vill bara säga en sak. Absolut. Till. Jag hann inte med där riktigt, för du var så snabb med din fråga. Vi stötte ju era ungdomsdialog. Och jag tänker här att och jag fick förmånen att träffa flera av de här globala ungdomsdelegaterna på Stockholm plus 50. Det var hemskt inspirerande faktiskt. En från Indien, Colombia, Nepal och några stycken till. Jag tänker att vi får väl pratas vid och se hur man kan använda de där kontakterna på landnivå för att ta till oss informationen och kommunikationen framåt. Ja, men absolut. Och där tänker jag att det också handlar om vilka de länder det är som har ungdomsrepresentanter, ja. Vilka det är som möjliggör att unga hörs vid förhandlingsbordet i de liksom nationella delegationerna. Att det finns väl kanske inte jättemycket du och jag kan göra för att få andra länder att bestämma sig för att ungdomarna ska få vara med. Precis. Tjata. Men att vi där kan föregå med ett gott exempel, ja. Med hur kommunikationen och samarbetet ser ut mellan liksom regering, myndigheter, men också med det unga civilsamhället och med ungdomsrörelsen. Tänker jag. Ja. Faktiskt. Ja. Därför att UNDP jobbar ju väldigt nära regeringar och förbereder, precis som var fallet inför Stockholm plus 50, också länders bidrag till internationella konferenser. Och där har ju vi en möjlighet, och som vi också utnyttjar, att säkerställa att det är fler unga med i delegationerna, precis som vi vill ha en
mångfald och bredd också utifrån andra perspektiv. Och vi kan ju naturligtvis inte fatta beslut åt regeringen, men vi kan uppmuntra och hitta sätt att verkligen, som du säger, ta tillvara på den här kunskapen som finns. Därför att det som jag pratade om tidigare, nämligen att det är så komplexa system runt de problem som vi ser idag, om vi pratar klimat och konflikt till exempel, men också mycket annat. Det är också någonting som väldigt många av ungdomsdelegaterna ser på ett mycket mer naturligt sätt än faktiskt de som företräder delegationerna i FN-sammanhang. Det verkar ligga närmare till hands. Kanske är det utbildningsväsendet som också har bidragit till det här. Jag tror att i Sverige till exempel, när man söker universitetskurser idag, så tittar man mycket mer på systemperspektiv än vad man gjorde när jag läste till exempel. Och för att knyta an till Our Common Agenda, så har ju generalsekreteraren då det här förslaget att man ska ha ett generationsperspektiv på beslut. Och det är ju någonting som jag tänker att det kan vara viktigt att verkligen knuffa för att det blir möjligt. Det finns ett antal länder. Jag var i Nederländerna ganska nyligen och där är de på väg att fatta om det är en ny lagstiftning eller om det är regleringar av myndigheter så att man tar in ett generationsperspektiv i besluten redan idag. Så att där tittar vi på nu om vi kan identifiera tillsammans med Nederländerna länder runt om i världen där man då har best practice på det här med generationsperspektiv på politiska processer och beslut. Och det är också någonting som UNDP kan vara med och bidra till. Tack, och jag vill bara säga att Stockholm plus 50, det var miljö- och klimatkonferensen som hölls i Stockholm i början av juni som uppföljning på det mötet som hölls för 50 år sedan. Tillbaka till den verklighet vi har idag. Karin, bara en kort följdfråga på det du sa. Sverige och det även tidigare, det Sverige gör påverkar andra, även vår närmiljö. Det påverkar den nordiska samordningen, den europeiska samordningen av givare och stöd och så vidare. Jag vet att det inte är Sidas beslut, men ni har också haft att hantera en kraftig nedskärning eller tillfällig begränsning för att kunna ta höjd för prognoser för att finansiera flyktingmottagning i Sverige. Det här får konsekvenser i det multilaterala systemet, givetvis. Hur ska vi förstå de här prioriteringarna som görs utifrån de begränsningar och de nödvändiga förändringar som ni tvingas genomföra? Vilka konsekvenser får de för era prioriteringar? Ja, mitt enkla svar skulle säga att vi följer det regeringen sa, men riktigt så enkelt är det ju inte, eftersom vi, om man ska vara lite teknisk i någon minut här, så styrs vi av 14 stycken anslagsposter och de är väldigt stora. Det kan vara hållbar utveckling, Afrika, Latinamerika, de är väldigt stora helt enkelt. Så det är klart att vi sen då får prioritera inom anslagsposterna. Regeringen beslöt att lägga limiter i större andel på det som är stora tematiska anslagsposter. Och där jobbar vi i större andel med just FN-systemet eller andra stora globala organisationer, skulle jag vilja säga. Det vi sa på en gång när de här limiterna kom, som ju nu minskade något, det var att vi ska värna de organisationer som vi... som är väldigt sköra, och det är ofta små organisationer, men inte alltid, men ofta är det, som jobbar med kanske miljörättskämpar, landfrågor eller yttrandefrihet på demokratiområdet. Det kan vara jämställdhetsfrågor med kvinnoorganisationer och så vidare, där vi ofta är ganska ensamma givare också från svensk sida. Och då följer det lite olika på FN-systemet beroende på hur mycket man helt enkelt jobbar med den typen av organisationer. Nu har man ju minskat limiterna något, och då kom utbetalningsbegränsningarna något, och då den minskningarna var på det som är demokrati och fred egentligen, kan man säga, och civilsamhälle. Faktiskt, så att våra prioriteringar var helt enkelt, hur gör vi minst, det låter lite krasst, men hur gör man minst skada? Ulrika, det finns ju en paradox i det här systemet någonstans. Vi har en värld där vi går mot ökade krav eller förslag och på agender som faktiskt speglar att det är bara globala lösningar som kan hantera globala problem. Samtidigt så ser vi en bristande dels respekt, men även bristande förmåga att finansiera, att stödja det här långsiktigt. Det krävs väldigt långsiktiga investeringar för att få en maskin som FN att fungera. Vad är din bild av det här? Vad är viktigast nu? Mm. Jag beskrev ju tidigare det här otroligt allvarliga socioekonomiska läget som flertalet av låginkomstländer, men också många medelinkomstländer, har.
Och man ska ju veta då att under de här åren som vi har levt med covid så har ju utländska direktinvesteringar minskat till den här typen av ekonomier. Och i ett sånt läge så blir ju biståndet som visserligen är då en liten andel av den totala utvecklingsfinansieringen. Många av er har säkert hört att till exempel remitteringar, det här med att liksom släktingar som bor i något rikt land i Nord skickar till sina släktingar i något afrikanskt land till exempel, är 10 gånger större, tror jag att man brukar säga, än det internationella biståndet. Men det internationella biståndet har sedan vi började arbeta med det varit den enda riktigt förutsägbara utvecklingsfinansieringen som har kommit till de här mest utsatta länderna. Och därför så blir det ju i det här läget man har idag med så otroligt snabbt ökande fattigdom och svält, som du också hänvisade till, och de här andra stora utmaningarna som vi har att hantera med klimatfrågan och 100 miljoner människor på flykt, som vi nu har sett historiska rekord när vi räknade senast i maj. En konsekvens att när västvärlden drar ner nu på biståndet när det behövs som allra bäst, så ökar det då den här liksom förtroendeklyftan. Och min oro kan ju vara att när man nästa gång röstar i generalförsamlingen kring hur FN-stadgan efterlevs, så är ju frågan, vad kommer länder att stå då om man inte har upplevt att man har någon som helst förståelse för hur en sån här situation drabbar utvecklingsländerna. Så det som är väldigt olyckligt nu, det är ju inte bara Sverige, utan det är många traditionella biståndsgivare som har dragit ner på biståndet. Och den här som trenden som vi har sett av ökat egenintresse och ja, mindre investeringar, både politiskt men också ekonomiskt, i gemensamma lösningar för de här stora globala utmaningarna, den pågår ju samtidigt som utmaningarna växer. Så att jag måste säga återigen, jag satt där på podiet i vårt styrelsemöte nu senast, att jag såg en splittring mellan regionerna på ett sätt som jag inte sett tidigare, som jag verkligen hoppas och också tror efter mina samtal också i Bryssel till exempel, att EU uppmärksammar nu och att man ser att vi behöver möjliggöra för de här länderna att hålla sig uppe någorlunda över ytan. Därför att sjunker de så kommer det påverka också hela världsekonomin på ett sätt som sen får effekter. Men också förstås de här stora geopolitiska förskjutningarna som vi ser, som pågår också samtidigt. Absolut, helt centralt. De globala målen gjorde oss alla egentligen till utvecklingsaktörer. Vi har alla ett ansvar, Sverige likaså. Har vi en förlegad syn på vad biståndet, som du var inne på, det är en väldigt liten, ett litet resursflöde. Det är väldigt viktigt och det är ett väldigt känsligt system. Och så det är också lätt att påverka FN-systemet med det här finansieringssystemet. Men har vi en felaktig bild av hur det här faktiskt ser ut på landnivå idag? Du var inne på det här med görandet på landnivå. Och idag så arbetar FN både som att genomföra projekt och så som vi kanske traditionellt ser. Men det handlar också om en normativ agenda. Det handlar om att se till att stater efterlever det som de globala målen handlar om. Och det inkluderar även Sverige. Så hur ser du, så att säga, våran bild av ett bistånd och vad ett bistånd faktiskt bidrar till, både på landnivå i direkt ett bilateralt bistånd, så att säga, i relation till det multilaterala biståndet? Jag kan känna en viss oro, och vi har ju talat om det här med att humanitärt bistånd är absolut nödvändigt i situationer av kris och omedelbar konflikt, men att det inte är en långsiktig lösning på problemet. Och vi ser ju nu en minskning av investeringarna i förebyggande arbete och långsiktigt arbete. Och det som jag möttes av när jag, som jag gör då, träffar till exempel de afrikanska ambassadörerna som representerar i Genève eller i Bryssel, det är ju ett ifrågasättande av bildsättningen av till exempel den afrikanska kontinenten som mottagare av humanitärt bistånd. Ja, man har en livsmedelskris, men de här länderna är ju naturligtvis fullt medvetna om att den inte löses till exempel genom matbistånd, utan att det faktiskt finns möjligheter att säkerställa till exempel nu på Afrikas horn, vilket man har gjort tidigare, att man kan investera i förebyggande verksamhet som gör att man kan fortsatt så och skörda. Och det här är någon slags så grundläggande, när jag började engagera mig i internationellt utvecklingssamarbete, inte vet jag, tidigt 80-tal, är liksom begreppet hjälp till självhjälp. Alltså på något sätt så behöver vi liksom lyfta upp det i ljuset igen. Därför att det finns en ökad tendens till att hela tiden försvara det humanitära, men det blir liksom lite en sån här sprinkeleffekt, fast det är inte det här sprinkelsystemet som gör att
jordbruket fungerar på den afrikanska kontinenten. Det behövs helt andra insatser, och det handlar ju om också att få fungerande samhällssystem och länder som kan ta ansvar. Det är ett långsiktigt arbete kring institutionsuppbyggnad och ansvariga institutioner som du också hänvisade till som måste göras. Så att, ja, ett litet frågetecken kring hur vi ser på det vi kallar för bistånd faktiskt. Därför att vi behöver lyssna och förstå vad många människor som lever i de här miljöerna säger till oss. Och det är att ge oss förutsättningar att kunna leda och utveckla våra egna länder. Lyssna till oss. Kunskapen finns där vi finns. Vi vet hur vi hanterar detta, men vi behöver internationellt samarbete för att kunna ta steg vidare. Tack. En oerhört viktig del är att man får strategier på landnivå som återspeglar ländernas prioriteringar mot de globala målen. Här är ju FN en väldigt, väldigt viktig aktör, och det här har blivit en ökande trend bland många givare att det sker så att säga en multilateralisering av bilateralt stöd. Stämmer det här för Sverige också? Hur ser du på den utvecklingen, Karin? Jo, men det gör det, och det har säkert flera olika skäl. Det sker, vi har en större andel genom det multilaterala systemet på landnivå idag än för ett antal år sedan, det har vi. Och det huvudskälet till det är nog lite krasst faktiskt, och det är att det är så väldigt många regeringar som vi har svårt att ha direktkontakt med, helt enkelt. FN är en bra utförare av verksamheten. I FN är vi alla medlemmar med olika FN-organen på olika sätt. Medans i många av våra länder så har vi en backande demokratisk situation, en backande rättighetssituation, och därmed har vi emellanåt svårare att ha direktkontakt. Det är det ena skälet. Det andra är ju att länderna, det kanske finns flera givare, då är det bättre att samordna sig via FN. Nu får du vara hela FN här och lika. Men i alla fall, än att var och en av oss går direkt till regeringarna. Så att det är ju den sunda sidan av det hela faktiskt. Men absolut, det sker en multilateralisering av det hela. Och det är ju i de flesta länder så att vi, eller det är, när vi väljer på landnivå så väljer ju den kanal, om man får uttrycka sig på biståndska, som ger bäst resultat i det specifika sammanhanget. Och det är ofta olika delar av FN-systemet. Men jag vill göra ett tillägg till det. Och det är att för oss blir då väldigt viktigt att också stötta civilsamhället, det inhemska, eller andra på landnivå, för att få möjlighet till att befolkningen i det landet ska stärka sin röst och gentemot regeringarna i landet kräva sina rättigheter. För det är ju inte vi som kan göra prioriteringarna och trycka på regeringarna, utan det måste faktiskt befolkningarna själva göra genom organisationer, partier eller vad det nu är för någonting i just de länderna. Och det är ofta då det lokala civilsamhället eller det svenska civilsamhället som stöttar de rösterna. Tack, och det är en bra koppling över till dig, Elias, därför att vad vi ser är också att det finns ju i våra samarbetsländer eller i låginkomstländer, det finns ju överallt idag en väldigt medveten, kunnig, ung generation. Många av dem tillhör trots allt en viss elit. Så hur når vi utanför de här kretsarna? Hur ser vi till att vi kan dra på den enorma kunskap som idag finns i alla länder? Ett direkt uttryck, tänker jag, för att det är de allra mest resursstarka individerna som har möjligheten att ta sig till FN-toppmöten hit till Stockholm eller andra högnivåmöten eller så. Och att det är vars röster kanske allra mest skulle behövas också, är de som är allra svårast att göra sina röster hörda. Och där är såklart gruppen unga en grupp som ofta har det svårt att göra sina röster hörda. I den gruppen så finns det ju också mindre grupper som i sin tur kan ha ytterligare hinder till att få tillträde till sina demokratiska och grundläggande mänskliga rättigheter. Och där krävs det, tänker jag, kompensatoriska åtgärder för att lyfta de perspektiv, för att lyfta de erfarenheter, för att lyfta de kunskaper som idag saknas i de rummen. Och jag tänker också att det finns ju lika många ungdomsperspektiv som det finns unga engagerade, brukar jag säga. Och det betyder ju också att vi behöver en bredd i vilka det är som representerar ungdomen. Nu är det ju jag som är den unga i rummet. När man är tre så kanske det räcker med en ungdom. Men kan man verkligen nöja sig med en ungdom bland tusen? Eller en ungdom bland hundratusen? Eller en ungdom som ska representera en hel kontinent till och med, som det ibland kan vara? Och där blir det ju, för att koppla tillbaka till frågan om resurser hos individen, så blir det ju ofta de mest resursstarka individerna, vare sig det är socialt, ekonomiskt eller politiskt, som får möjlighet att göra sina röster hörda.
Det vi också ser är i Sverige ett krympande demokratiskt utrymme som är en reflektion av en global utveckling. Vi släppte i LSU den här fina rapporten bara för några månader sedan som visade på att väldigt, väldigt många unga engagerade som utsätts för hat och hot och kränkningar. Och de som är allra mest utsatta det är personer som företräder organisationer som företräder hbtqi-personer. Det är funktionsrättsorganisationer och det är personer som företräder organisationer som jobbar för etniska eller religiösa minoriteter. Jag har inte samma siffror för den globala ungdomsrörelsen, men vi vet att även där är hot och hat, inte minst mot miljökämpar, ett enormt problem. Ett enormt problem som i sin spets leder till att folk som engagerar sig för en bättre värld blir dödade. Ulrika, får jag följa upp? Vi har 5 minuter kvar så vi ska börja avrunda det här. Och jag vill också flagga upp att imorgon kommer vi fortsätta med en diskussion just kring effektiviteten i det multilaterala systemet. Men det här, de argument som Sidas generaldirektör anger för ett ökande samarbete med det multilaterala systemet, att det finns dels förmågan att jobba med regeringar som kanske annars innebär enorma problem, men även så att säga en effektivitetsfråga. Hur ser man det? För det är oftast inte den bilden som man har av ett multilateralt system. Vi ser framför oss någon koloss i bästa fall på lerfötter, men i själva verket så skapas det enormt mycket av den här maskinen, men det är kanske inte alltid allting som vi förstår. Och det handlar ju också om att tackla just det här, den risken som man står som nationell givare för man ju någonstans över på ett FN. Vad innebär det här för er? Jag tänker att man måste ha perspektiv, och möjligen kan några av er ha hört de här exemplen förut, men jag tycker ändå de är så talande. Den centrala budgeten för FN är att jämföra med brandförsvaret i New York stad. WHO:s centrala budget inför covid eller pandemiutbrottet var att jämföra med ett medelstort sjukhus i New York. Och till detta så kommer då en myriad av olika finansieringsformer och inte minst i allt högre utsträckning en projektifiering av FN. Det vill säga det som Karin beskriver, att man väljer på landnivå att stödja olika FN-organ. Därför att det är FN ofta, FNs fonder och program, men också det internationella civilsamhället och inte minst det lokala civilsamhället som stannar i de här väldigt svåra, utsatta miljöerna. 60% av vår verksamhet sker i kris- och konfliktområden. Och där har ju ofta, så som har fallet i Afghanistan eller andra länder, de bilaterala biståndsgivarna eller ambassaderna packat och lämnat. Och det har även utvecklingsbankerna, som till exempel Världsbanken, gjort. Så det är liksom FN, det internationella civilsamhället, som är kvar och levererar. Och kan göra det relativt effektivt och samordnat, som du säger, på landnivå. Men det som är utmaningen, tycker jag, och som jag också blir allt mer oroad för, det är ju att man klipper kopplingen till det normsättande FN. FN som trots allt med olika framgång har försökt framhärda att vi ska ha en rättsbaserad världsordning där internationell rätt är gällande, där vi strävar mot mänskliga rättigheter, där vi kan komma överens om att hur vi ska hantera stora utmaningar som klimatfrågan eller biologisk mångfald. Det är FN som förhandlar, som är ett mötesrum trots att olika länder och företrädare befinner sig på så olika platser. Det enda mötesrum vi har internationellt. Så att när man då skjuter in liksom olika aktörer mellan då det här liksom mötesrummet och det FN som sätter standards för hur vi åtminstone vill att världen ska se ut, även om den inte gör det. Och sen så kommer Världsbanken eller bilaterala givare eller vertikala fonder för olika ändamål. Och sen så dyker vi upp då som FNs fonderprogram på landnivå som genomförande. Då liksom tappar man ju lite den här liksom kopplingen mellan det som kanske är trots allt det allra viktigaste med FN, nämligen att alla världens länder kan mötas och åtminstone försöka komma överens och hantera stora utmaningar. Och det ska man ju påminna sig om apropå temat för det här, att som sagt var i höst så möts man och längre fram också för att både hantera klimatförhandlingarna men också förhandlingarna om biologisk mångfald. Så att det pågår fortfarande. UNDP leder till exempel en arbetsgrupp knuten till G20 som handlar om hur vi ska säkerställa att finansieringsfrågor som stora tunga investerarna också gör sina investeringar i linje med de globala målen. Och där är det USA och Kina som är så kallade co-chairs, och den här arbetsgruppen möts och jobbar på. Så att trots att vi liksom ser hur världen är väldigt splittrad och konfliktfylld och så där, så finns det ett pågående arbete för ett
samarbete som ska ge bättre resultat. Men kopplingen mellan teori och praktik behöver vara tydlig, tror jag, för att FN ska vara relevant för vanliga människor, om det rör sig, om det är Sverige eller internationellt. Tack Ulrika, och låt oss avsluta där vi började med just den här tanken. Är det, kämpar vi för världen eller kämpar vi oss för oss själva? Hur ska man få ihop de två? Elias, du får sista ordet och 30 sekunder på dig. 30 sekunder, herregud. Nej, men jag tänker att vi unga sitter som sagt på en otrolig kunskap om våra livsvillkor. Vi är en samtid, vi är en framtid. Vi tar fram hur många policypapper som helst. Vi tar fram hur många rekommendationer som helst. Vi sitter i eviga möten där vi sitter på de här hemska bussarna över kontinenter. Allt för att ta oss till de beslutsfattande rummen där vuxna ger en liten grupp unga möjligheten att göra sina röster hörda. Men vad gör man sen med det vi säger? Är det bara fina ord eller är det något man tar med sig? Är det något som man papper liksom, som man stoppar i en byrålåda? Det bara visar på vikten av en aktiv ungdomsdialog som jag tycker mycket väl kan ske inom ramarna för de landsråd som finns runt om i världen, där man når det unga civilsamhället, när man når organisationer som företräder den bredare gruppen ungdomar. Tack så mycket, och med det så är det här samtalet slut. Det kommer fortsätta på den här scenen under kommande dagar. Ett stort tack och en varm applåd till våra deltagare. Det här seminariet har genomförts av UNDP och Dag Hammarskjöldfonden. Mitt namn är Henrik Hammargren. Tack så mycket för att ni har närvarat.